Så här ser läget ut just nu när alla väljarbarometrar vägs samman av forskarna på Göteborgs universitet. Och det mest intressanta ser vi här borta. Moderaternas uppgång är bruten. Efter rader av kraftiga plussiffror i ett halvårstid noterar vi nu ett svagt minus för Moderaterna. Samtidigt som både Centerpartiet här och Sverigedemokraterna där borta börjar öka igen. Förmodligen tar de tillbaka väljare som de tidigare har förlorat från Moderaterna. Och jämfört med valresultatet 2014 ser vi att Socialdemokraterna fortfarande är en bra bit under där de låg då. Moderaterna är på nästan samma nivå som då. Centern och SD står på ett rejält plus jämfört med valresultatet. Miljöpartiet och KD har, som ni ser, mycket stora problem. Blockmässigt är det ganska jämnt mellan de rödgröna och de borgerliga. Och det är ett låst läge med Sverigedemokraterna som stark vågmästare. Om detta blev valresultat så skulle då Kristdemokraterna åka ur riksdagen. De är svartmarkerade där uppe. Och de sju partier som blev kvar skulle dela på mandaten så här. Och att bilda en stark regering med de här siffrorna blir utomordentligt svårt. Ett alternativ som skulle ge tydlig majoritet är om Socialdemokraterna och Moderaterna gick ihop. Tillsammans skulle de komma upp i 189 mandat. En bra bit över de 175 som krävs. Och det finns debattörer både bland S och M som förespråkar en sådan lösning. Det är inte så att en regering mellan Moderater och Socialdemokrater är min våta dröm. Jag bara konstaterar att vi ser framför oss väldigt svaga regeringar och det är ett problem för Sverige och det är ett problem som kommer att öka över tiden. Den senaste tiden har Moderaterna och Socialdemokraterna lagt fram likartade förslag om hårdare straff, fler poliser och inte minst stramare flyktingpolitik. Likheterna och det svåra parlamentariska läget ger bränsle åt de debattörer som skulle vilja se ett regeringssamarbete mellan S och M. Förr eller senare så kommer det bli svårare tider och då är Socialdemokraterna och Moderaterna ganska lika varandra utifrån olika utgångspunkter så kommer man ofta fram till ungefär samma ståndpunkt i försvarsfrågor, utrikesfrågor, stora trygghetsfrågor kan tänka mig, ekonomi och sånt som är viktigt för alla medborgare. Ja, Ulf, det är ju en intressant tanke, men är det en realistisk konstellation? Inte nu, knappast heller inom överskådlig tid. Det skulle krävas ett akut krisläge, ett krig eller liknande för att de här båda huvudmotståndarna i svensk politik skulle vilja sätta sig i regering tillsammans. Men jag tycker att de här inläggen, de speglar en frustration över det här svåra parlamentariska läget och över att partierna aldrig ger raka svar på hur de har tänkt sig att bilda regering. Vilka är argumenten emot då? Ja, det finns flera. Ett starkt argument är att partier på ytterkanterna som Vänsterpartiet, Sverigedemokraterna, kanske Feministiskt initiativ skulle gynnas av om det blev en sån här maktkamp mellan de två största partierna. Då skulle de här mindre partierna framstå som ännu mer som att de är alternativet till de etablerade. Ett annat skäl är att det fortfarande finns stora ideologiska skillnader mellan vänster och höger i politiken. Och det kanske man kan lägga åt sidan i ett akut läge, men knappast i längden.